Hej, god morgon och välkomna till detta lilla webbinarium om Travel View och resvanor. Hur är Ja. det med dig idag, Ja, Anna? men det är jättebra. Hur är det med dig? Ja, men det är fint. Ja, ska vi dela vår skärm? Ja, men det gör vi. Ja, vi delar skärm tror jag. Ja. Ni får skriva i chatten om vi inte delar skärm så Ja. kan vi rätta till det. Ja. Jättebra. Vi ska snacka TravelView Vi idag. ska snacka Travel View. Och vem är du, Anna? Ja, jag är Anna Clark, jobbar på Trivector Traffic och jag har jobbat med TravelView i väldigt många år tillsammans med dig, Emelie. Ja, Och vem är du? jag heter Emilia Dell. Jag jobbar också på Trivector Traffic. Vi sitter båda nere i Lund. Och har jobbat med resdata, resvanor hela mitt yrkesliv kan man väl säga. Och de senaste 10-15 åren med Travelview. Så det ska bli jätteroligt att prata med er om detta idag. Så får vi börjar alltså lite om upplägg idag Ja, kanske. precis. Vi börjar med en liten presentation och drar igenom lite vad TravelView är och vi kan använda det och så. Och sen så bjuder vi gärna in er till frågor och diskussion. Och då kan ni jättegärna skriva i chatten. Det kan ni göra redan nu och sen så börjar vi ta upp frågorna sen när vi är klara med sådär 15 minuter kanske vi har dragit vår presentation, något sånt. Det är jättebra. Då kör vi igång Ja. och vi har lite folk som har koll också på chatten om inte vi svarar direkt. Ja. Men vi ska börja. Varför är det så spännande med resvanor och viktigt? Emelie. Ja, varför är det så spännande med resvanor? Alltså resvanor, i mitt perspektiv är ju resvanor otroligt viktigt. Dels för oss som jobbar med trafik och hållbara samhällen, men också för vårt samhälle i stort. Trafik står ju för ungefär en tredjedel av våra koldioxidutsläpp. Men det handlar inte bara om det handlar också om stadsutveckling, det handlar om hälsa, det handlar om tillgänglighet som ju är liksom grunden i varför vi jobbar med trafik och transporter. Och för att förstå det och för att kunna liksom skapa realistiska åtgärder som faktiskt fungerar i människors vardag så är det jätteviktigt att ha koll på resvanorna, förstå dem på djupet. Det är först då vi kan liksom göra ordentliga och rätt åtgärder. Så ser jag på resvanor. Ja, alltså det är någonting där att det är grundläggande att förstå för att utforma och göra rätt Ja, saker men precis. egentligen. Precis. Och sen utvärdera dem Ja, dessutom. precis. Och appinsamlad data som vi ska prata om idag, den har liksom en liten särskild potential, tänker jag. Alltså, när vi började jobba med detta för många år sedan, så var det ju först för att det var så svårt för folk att komma ihåg hur man reste. Så det här som man på engelska kallar prompted recall, alltså att man får hjälp att komma ihåg, det är ju liksom en jätteviktig grej i detta. Att vi fångar fler resor, vi får en bättre förståelse. Och det känner man igen ju. Alltså jag som använder TravelView och testar det. Det är ganska ofta jag kollar på det och säger, ja men jag reste inte under dagen, det måste vara fel. Och sen tänker jag efter så här, just det, jag tog en liten tur in till stan under lunchpausen för att hämta den här presenten eller vad det nu var. Ja, Händer ganska ofta. det händer ganska ofta. Jag känner igen det där också. Och vi kan ju se i våra data att man är ganska duktig på att komma ihåg sina arbetsresor till och från jobbet. Men det är mycket svårare att komma ihåg alla de där fritidsresorna. När man hämtar barn någonstans eller vad man nu håller på med. Och det är många, många resor. Det är ungefär 2/3 av våra resor som inte relaterar till arbete. Så det är en av viktiga grejer. Sen har vi ju liksom det, vi får ju hela resdagar. Och det får man ju också med traditionella metoder, med enkäter och så vidare. Men vi får många resdagar efter varandra. Och det är helt nytt och det gör ju att vi kan förstå hur man varierar sitt beteende och hur man väljer i olika typer av situationer. Så det är jättespännande. Sen är ju all data geografiskt kodad i och med att den bygger på GPS-position. Så vi faktiskt kan se var man reser någonstans. Sen har vi också all information, den traditionella informationen om individen, kön och ålder och tillgång till olika färdmedel, attitydfrågor och sånt som vi kan koppla då till exakt var man reser någonstans. Och vi använder Travelview ganska mycket idag. Nu vart det teknikstrul. Kan man, hur går man? Kan man inte backa? Så. Det verkar bra. Där. Det var ju fortfarande här. Ja. Nej, jag skulle bara säga att vi har använt Travelview ganska mycket idag. Över 100 undersökningar. Så det finns ganska mycket data och det är spännande.
Men jag skulle vilja att du berättar lite mer om TravelView. Vad är det för någonting? Ja, det kan jag berätta lite om. Som du har sagt, Emily, alltså TravelView, det är en app för att samla in resvanedata. Så det som händer är att man laddar ner, individen, respondenten kan man säga, laddar ner appen. Så de sensorer i appen går till vår server och vi använder algoritmer som föreslår automatiskt när man har haft stopp, när man har rest och hur man har rest. Så det gör man automatiskt genom sensorer i mobilen. Men det som vi har sett är väldigt viktigt, att människan ska gå in och respondenten ska in och kolla de här resorna och se att de är faktiskt rätta. Mm. Så det är ju det här, man har en app som samlar den här resvanedata med tekniken och människan som ger en bra kvalitet. Det är det som ger kvaliteten. Ja, ja, men precis. Mm. Mm. Så den data vi får då, väldigt mycket data, jättespännande data. Här är väl lite skärmklipp av de olika delar. Det är ju resor, det är aktiviteter, men också data om respondenten, individen som reser. För varje resa har vi då starttid och sluttid, hur man har rest, vilket färdmedel, avstånd, hastighet, den resväg, man ser den här geografiskt för en elcykelresa där i mitten. Min resa. Ja. Och sen har vi också aktiviteten, vad man har gjort på platsen, om det är arbete eller hopping eller vad det nu är för någonting. Starttid, sluttid, alltså den här typen av aktivitet, och sen också var man befinner sig under aktiviteten. Och sen på respondenten, vi har många olika sorters frågor vi kan ställa. Mm. Så på individen, också på de resor man gör och vad man har gjort under dagen, ja. Till exempel. Till exempel så är det ju vanligt om man inte har rest en dag, till exempel, att vi vill ställa en fråga om varför man inte har rest. Mm. Mm. Precis, och det vi har lärt oss genom de här över 100 undersökningar vi har genomfört är att alla vill ha lite olika saker i sin undersökning. Det kan bli lite olika, alltså olika frågor, det är väldigt vanligt. Men även vilka färdmedel man ska ha som val. Vilka aktiviteter man ska ha som val. Så vi har gjort så att man kan anpassa efter behov. Det är ju det, alltså vilket namn man har på undersökningen. Hur många personer som ska vara med. Hur länge man ska samla in data. Vanligtvis är det 2 till 4 veckor som vi samlar in. Och sen är det val och färdmedel av aktiviteter, vilka frågor man ställer. Och det kan man till exempel fråga om specifika resor, cykelresor. Hur upplevde du cykelresan? Eller tänkte du på något annat under den här kollektivtrafikresan? Mm. Alltså sådana, det kan korta bli intressant. Bilresor. Ja, ställa frågor om dem till exempel. Sen har vi också pushmeddelanden i appen, och det kan man använda för olika ändamål. Alltså uppmuntra till att man är med lite längre tid, ge information om något annat, som resultat som har publicerat eller vad det nu kan vara. Det kan man anpassa efter behov. Och sen dataleveranser förstår vi också, det är väldigt skillnad i det man vill ha ut när man gör en undersökning. Så det kan vi också anpassa efter behov där. Mm. Men en viktig sak här, datasäkerhet. Datasäkerhet. Vi har väldigt, alltså, personlig data här. Ja, datasäkerhet är ju en jätteviktig del i detta. Och vi samlar ju in personuppgifter, och varje respondent tecknar avtal med oss att de förstår vad vi använder data till och att de godkänner det. Och normalt sett så är det att förstå hur transportsystemet används och ingenting annat. Mm. Mm. Men vi har jobbat jättelänge med datasäkerheten och tar den på största allvar. Dels har vi processer hos oss som säkerställer att inte data läcker. Och sen finns det också väldigt mycket säkerhet inbyggt i tekniken. Mm. Och när man får data levererad från oss så kan man få den anonymiserad, så att man inte behöver få och behandla personuppgifter. Antingen kan man hantera data via webbgränssnitt, som vi kan prata lite om sen. Eller så gör man det genom att man vill ha sina personuppgifter. Men då krävs det då också ett personuppgiftsavtal. Och att man liksom går med på att hantera data på samma rigorösa sätt som vi också gör. Mm. Sen är det här med rekrytering. Alltså, vi har också jobbat väldigt mycket med andra sorter av enkäter och rekrytera folk med en app. Har vi lärt oss. Det är lite annorlunda jämfört med att rekrytera respondenter med andra medier. Så vi har jobbat med slumpmässigt urval. Det är vanligaste vi använder i kommun- och regionalundersökningar. Och
det är väldigt många detaljer i det, i hur man ska anpassa så att man får så många som svar som möjligt i det. Och det har vi anpassat och blivit ganska bra på det nu, kan jag tycka. Mm. Men sen har vi också jobbat med olika målgrupper. Och det kan bli till exempel olika färdmedelsgrupper. Elbilister, vi har vår största undersökning någonsin. Ja, fantastiskt, med elbilister, ja. Som vi är väldigt. Den slutade nu sista april. Över 100 000 resdagar samtidigt. Ja. Väldigt spännande. Så vi har en jättestor datamängd om elbilister. Men cyklister, det är en annan grupp som vi har jobbat ganska mycket med. Och det är ganska lätt att få med dem att donera sina data i undersökningar. Men sen kan det också vara specifika målgrupper och hur man kan jobba med dem. Anställda på ett företag, till exempel studenter, har vi pågående undersökning nu. Inom ett visst geografiskt område och så vidare. Och så har vi använt lite. Hur man jobbar med det är ganska viktigt att vi kan hjälpa till med det. Men också de här pushmeddelanden som vi har i bakgrunden. Som vi kan, hjälpa till. Och de hjälper till och vi ser att det gör ganska stor skillnad i hur man interagerar med respondenten. Mm. Ja, precis. Men lite mer om vad ska man göra? Vi har samlat in datan. Ja. Det är inte det som är grejen. Grejen är ju datan och vi vill använda den. Så nu har vi pratat om TravelView som är vår datainsamling. Sen har vi också det vi kallar för TravelViewer som är ett webbverktyg. Där man både kan följa rekryteringen och man kan göra enklare analyser. Det ska man då titta på vilka respondenter har vi i vår undersökning och justera sin rekrytering efter det. Man kanske behöver fler kvinnor, man kanske behöver fler unga och kan göra olika typer av insatser för att få med olika målgrupper. Och sen kan man också göra analyser i TravelViewer. Då kan man vikta sitt material om man vill så att den motsvarar sin målpopulation. Och sen kan man få fram de allra flesta analyser som är brukliga i en traditionell resvaneundersökning för en kommun till exempel. Och det blir ju lite som en levande rapport kan man säga. Alltså, man kan naturligtvis få en rapport från oss också. Men det handlar ju också om att du kan ställa frågor, nya frågor som dyker upp i arbetet. Man gör ju inte resvaneundersökningar så jätteofta. Tyvärr kanske. Men det gör ju att du kan använda datan en längre tid. Mm. Här finns det också möjlighet att få en karta på var man har rest. Det här exemplet till höger där är från Varberg, var man cyklar någonstans. Och den är anonymiserad och klar. Så det betyder att du kan visa den och prata med dina kollegor. Du kan ta upp den i politiken. Eller du kan också ha den ut mot allmänheten. Mm. Det går inte att identifiera enskilda individer i de här kartorna. Lite exempel på vad vi har gjort då förutom det här som man själv kan göra i TravelViewer. Det här är ett exempel från Umeå där vi gjorde en datainsamling under hösten. Mm. Och sen helt plötsligt började det snöa. Vi var ledsna först. Först var vi ledsna. Så skulle man inte. Och sen var vi glada för att vi fick göra väldigt spännande analyser. Ja, för då kunde vi se hur många slutade att cykla till exempel när det började snöa. Då kunde vi se att 65% ungefär slutade cykla när det är snöväder. Men eftersom vi har flera dagar i rad så kunde vi också se vad gör man istället. Ja, men då kan vi se att de flesta bytte till bil. Men många bytte också till kollektivtrafik. Och den här liksom dataserien gör att man förstår det. Sen kunde vi också då titta på var är man någonstans när man cyklar när det är snöväder. Och jämföra det med snöröjningsprioriteringen. Och identifiera olika platser där man kanske skulle ta och öka prioriteten. För att man faktiskt cyklar ganska mycket där på vintern. Så det är ett exempel på hur man kan använda sån data. Mm. Det sista exemplet som jag tänkte ta här idag. Mm. Det handlar om olika typer av bilister. Och det här är den studien som vi faktiskt då höll på och samlade in data i ett helt år. Ja, och det är jättespännande. Jag kan också passa på att säga att vi har också en sån som påbörjar i Frankrike nu. Där vi också samlar in. Ja, det är det är kul att vi använder också i andra länder. Och här är data då från det första månaden under det året där vi har använt klusteranalys för att identifiera olika sätt att använda bilen på. Och då kunde vi se att det var en viss grupp människor som använde bilen för många korta sträckor. Andra som använde det för få långa sträckor. Vissa som använde det helst på vardagar eller veckosluten och så vidare. Och det är naturligtvis så att beroende på hur man använder bilen så finns det olika typer av lösningar som erbjuder relevanta alternativ. Mm. Att komma med någon som erbjuder, som använder bilen på helgen för långa resor och säga men du kan väl cykla istället, det framstår bara som löjligt. Alltså genom den här förståelsen av hur man faktiskt reser så kan vi skapa åtgärder som
som faktiskt kan fungera i människors vardag. Precis, och det är just det här att samla in data över flera dagar och ha verkligen en djup förståelse av människan som reser. Det är viktigt för att man ska ha rätt åtgärder för att hjälpa ändra beteendet. Precis. Det var väl ungefär vad vi tänkte att vi skulle prata om här. Och vi ser att det börjar trilla in lite saker i chatten. Vi ska öppna upp den och titta. Är det så att ni har liksom specifika frågor sen när vi är slut för idag här, så är ni naturligtvis välkomna att kontakta oss, såklart. Absolut. Men jag vet, Anna, att vi har ett speciellt litet erbjudande just nu också. Vill du säga något om det? Ja, men det kan jag kort berätta om. Att, vi har just nu vår erbjudande, alltså nu närmare det sig sommar. Men ja, det är snart sommar. Det känns som sommar. Det är en strålande dag här nere i Lund. Jag hoppas ni har likadant. Vår erbjudande då, där vi har väldigt standard så frågebatteri plus tillgång till Travel Viewer för att göra för en lite enklare undersökning och så vidare. Och det finns lite detaljer på webben och den är på en billig pris för att det behövs inte att vi anpassar någonting i den. Men det kan vara bra att testa eller om man har en mindre undersökning man vill genomföra. Ja. Så kan vi skicka information i chatten om den länk så ni kan läsa lite mer om det. Står med på vår hemsida om det.